till rätt häftiga spelare. Come on.
Ja, det är en utbildning han går. Han läser på. Ja, precis.
استلمك هو استلمك وقت ما انا Thank you.
Men det är så, det är så. Go!
Hey!
Maro e tanto. Tutti che poi dirò, sono Maro e lui. Ancora un po' di vita, ma però qui per un po' di vita, ma non è un po' di Thank you.
Go!
Thank you.
Utanför straffområdet.
dålig begåvning. Spela tillbaka och kolla.